För det försiggår saker där inne som man inte kan hitta på andra ställen. Det vågar jag lova. Jonas skulle smuggla till Bolivia men åkte fast i tullen och sattes i det värsta fängelset som finns där. Här inne så är det inte vakterna som bestämmer utan det är fångarna. Att överleva här inne, det är inte enkelt. Så bästa valet är att fly från fängelset och åka tillbaka till Sverige igen. Jonas Andersson hade en fin uppväxt med en bra familj. Var väldigt busig som barn och umgicks väldigt mycket med andra barn som också var busiga och gillade hitta på skit. Väl vid 19-årsåldern hade han lyckats att skapa sig ett eget företag som gick väldigt bra. Och själva företaget, ja det var då inom detaljlackering. Även om alltihopa gick väldigt bra så var det väldigt mycket stress. Det var inte alltid man hann med att göra alla uppgifterna. För att då hinna göra alla sakerna får företaget att växa mer och mer så började ett missbruk som kommer att leda honom på fruktansvärda vägar. Själva drogen som då användes det var efedrin. Om du tar det och överdoserar det så får du väldigt mycket energi. Det funkade bra, du fick mycket energi. Men även om du hade mycket mer energi så hann du inte göra klart allting. Just detta skapade en väldigt stor depression hos Jonas och hamnade i ett väldigt stort missbruk. Han började köpa många olika tabletter, tog även amfetamin för att slippa att må dåligt. Problemet med att vara en brukare och inte ha några pengar, det betyder bara en sak, att du måste krita. När det då hade blivit en skuld på över 50 000 kronor tröttnade langarna. De ville ha tillbaka sina pengar nu. Inte så att du kan betala 500 kronor i månaden som Klarna eller någonting sånt, utan de vill ha alla pengarna nu. Och det var en helt omöjlig sak att göra. Har man inga pengar, då kan du inte betala. I och med han inte kunde betala fick han istället ett erbjudande som kunde stryka hela skulden. Om du åker till Bolivia, hämtar 2,8 kilo av vitt pulver till oss så behöver du inte betala någonting till oss. Och langarna förklarade att det är väldigt simpelt. Du åker dit, de i tullen de är betalda så du bara går dit, hämtar sakerna och sen kommer du hem igen. Det är inga problem. När en person också brukar så är man inte riktigt klar i huvudet heller så just denna saken låter som en bra idé och accepterar tyvärr detta. Sen var saken den också att ingen i familjen hade en susning om att han hade något problem överhuvudtaget. Vännerna visste inte om det heller utan var väldigt bra på att dölja det. Att behöva förklara en sån sak för sin familj kommer att bli en fruktansvärd sak, men det berättar jag mer om senare. Väl i Bolivia träffar man på några stycken på ett hotell och tar sedan ett tåg till en annan plats där man då ska stanna kvar. Jonas skulle då stanna här några dagar, bara koppla av, sen kommer de med väskorna så kan du åka hem igen. Det kommer bara ta 5 dagar kanske. Att bara sitta på ett hotell och glo i väggarna, det är inte speciellt roligt utan valde istället att gå ut i barerna och dricka varenda kväll. Väl i baren träffade Jonas på en kvinna som heter Daisy. De snackade hela kvällen och hade det väldigt trevligt. Dock fick de pratar engelska för Jonas kan ingen spanska. Och paret valde då att träffas varenda dag och umgås och lära känna varandra. Känslorna för varandra blev bara större och större och han glömde helt bort varför han var där från första början och hade glömt bort det. Dock så kommer ångesten krypandes tillbaka senare. För nu var väskorna klara. Istället för att det då skulle ta 5 dagar tog det en hel månad innan han fick väskorna. Och nu kunde man inte bara backa tillbaka utan var illa tvungen att utföra detta. Väskorna som nu skulle transporteras hem, de var ju helt tomma. Det var 2 stycken stora väskor. Var du tvungen att åka iväg, köpa så mycket kläder man bara kan och pressa i väskorna. Åker sen till flygplatsen och mår väldigt illa, är jättenervös och försöker hålla sig så lugn det bara går. Checkade in väskorna, gick igenom passkontrollen och allting gick bra. Det var en väldigt skön känsla. Allting gick bra. Och visste att okej, jag kommer att komma hem. Men detta vill jag nog inte göra om igen. När Jonas senare går igenom säkerhetskontrollen kommer vakterna fram till honom och stoppar honom. Och säger då till honom att du, vi vill kolla igenom din väska. Du följer med oss. Det blev en väldigt stor klump i magen. Försöker hålla sig lugn för det är inte säkert att de vet någonting än. Funderade till och med på att springa ut av flygplatsen och springa så långt det bara går. Men det kommer inte gå ändå. Väskorna öppnas upp och det är bara kläder där i. Jonas förklarar att jag har bara kläder här i. I och med han trodde att de kommer nog bara kolla i väskan. Ser de inga droger så kommer jag få gå vidare. Så tar ena vakten fram en kniv, sätter i väskan och drar i den och plockar upp den igen. När vakten väl gör detta flyger det vitt pulver överallt och Jonas visste om att nu är det kört.
Självklart blir det förhör gällande detta. Om var ska drogerna någonstans, vem ska hämta det, vem har skickat dig och så vidare. Men han visste ju inte om vem som skulle ta emot eller någonting sånt. Och därför kunde man inte heller säga speciellt mycket. Efter några timmar tar de i alla fall honom och kör till ett häkte som heter La Paz. Här inne sattes du i alla fall i en liten cell med tre andra personer. Det fanns ingen toalett eller någonting sånt. Behövde du göra dina behov fick du göra det på marken där allihopa sover. Om någon bajsar på marken, ja då kommer du troligen ligga i det. Kröp även ormar och småkryp inne i denna cellen och luktade fruktansvärt illa. Paniken började såklart att stiga. Ska jag sitta i denna cellen i många, många år framöver eller vad är det frågan om? Men efter några dagar så kommer vakterna, tar ut honom och sätter honom i en bil och han tänker att okej, jag kanske är en fri man ändå. Det var bara en önskedröm för honom. Istället tar vakterna honom till det värsta fängelset som finns där som heter San Pedro. Här inne finns de värsta människorna du någonsin kan tänka dig. Allt ifrån folk som har tagit kod på någon annan eller gjort många hemska brott emot andra människor som jag tyvärr inte kan gå in på, men du kan själv tänka dig vad dessa människor har gjort. Första saken som händer här inne i alla fall det är att man får skriva på några papper och hade inte en blekaste aning vad står ens på dessa papper och lämnade sen fingeravtryck också. Innan han väl får gå in i fängelset så säger en vakt också till honom att du kommer inte klara det här inne väldigt länge. Detta är nog dina sista dagar så du vet. Och log emot honom. Blev såklart otroligt nervös och visste inte vad kommer hända med mig. Varför kommer jag inte klara mig? Saken är ju den att i vanliga fängelser så får du en cell, du får mat, du får allting serverat kan man i princip säga. Här får du ingen mat, ingen cell, ingenting så länge du inte har pengar. Om du väl har pengar så finns det en marknad där du kan köpa mat, sängkläder, ja, lite allt möjligt. Ska du då överleva här inne? Ja, då behöver du såklart pengar. Jonas hade inga pengar överhuvudtaget. Och valde då att gå in på gården, sätta sig ner och kolla lite vad gör alla andra här inne? Hur tjänar de sina pengar? Finns det något sätt jag kan göra utan att det är brottsligt så att jag kan tjäna in någon peng i alla fall? Efter man har suttit där i över en timme så kommer det fram en man till honom och är väldigt trevlig och säger till honom att du kan sova i min cell om du vill. Dock så är sängplatsen på golvet där du kryper massa djur, det luktar svett, det är avföring, det är ingen fräsch cell om man säger så. Och nu tänker man att det är en smutsig plats, han sover på golvet, då är det ju gratis. Nej. Du betalar för den platsen också. Sen var det ju inte djuren, lukten som gjorde honom otroligt nervös där inne heller. Utan mannen som han då delade cell med hade tyvärr ett missbruk. Och det gjorde att ibland så kunde han flippa ut totalt. Och hade också en kniv i sin cell. Det var ju bara en tidsfråga innan mannen flippade ut och attackerade Jonas medan han sov. Och därför sov inte Jonas på de första dagarna i alla fall. Men man var fruktansvärt rädd och jag förstår honom. Innan vi fortsätter vill du ge en tumme upp. Det hade betytt otroligt mycket. Det hjälper mig väldigt mycket. Du kan ångra dig senare om du känner att jag vill inte ge någon tumme upp så kan du ta väck den. Men tack så hemskt mycket för ditt stöd. Det betyder mycket. Tack. Och det finns inte heller att någon kanske kommer att attackera dig utan det kommer hända någon gång. Har man inte levt ett sånt liv med mycket våld, då blir det väldigt obehagligt. I ett vanligt fängelse så vet du om att här finns vakter. Skulle någon attackera mig så sätter de stopp. Här styrde inte vakterna, utan det var fångarna som bestämde alltihopa. Så det är inte så att du ville springa och gola direkt, det är nog inte det första man vill göra här inne. De första dagarna här inne, det var nog bland de värsta han varit med om, i alla fall till en början. Senare kommer det vara, hemska saker kan jag lova dig. Det som gjorde alltihopa mycket bättre, det var ju Daisy. Hon valde att komma på besök även om hon inte visste om från första början vad han sysslade med. I och med känslorna var så pass stora för honom att hon valde att besöka honom där. Daisy hade ju inte speciellt stor ekonomi utan kunde bara hjälpa honom lite granna. Sen för att underlätta saken med att vara här inne lärde hon honom spanska. Då kan du kommunicera med andra fångar också och kunna prata med andra. Det är ganska tråkigt att bara sitta stilla och inte förstå ett dyft vad någon säger. Någon månad in i straffet visste Jonas om att jag måste kontakta mina föräldrar. För de visste ju inte om att jag missbrukade eller vad jag sysslade med.
Jag måste berätta för dem hur det ligger till. Skrev då ett brev, berättade precis alltihopa och skickade sen iväg det. Efter man då skickat brevet kändes det mycket bättre. Det kändes som en stor börda inom honom bara försvann. Och vet ju om att mina föräldrar kommer att bli väldigt ledsna över det här, men de vet i alla fall var jag är någonstans och kanske kan hjälpa mig. När familjen då har fått brevet skickar de med varandra fram och tillbaka och de väljer att vi hjälper våran son att överleva här inne. Och skickade då pengar till honom. Nu kunde man i alla fall få mat i magen, möjligtvis kanske hyra någon billig cell. Nu började allting bli bra. Det kändes i alla fall positivt för tillfället. Dock så kommer det hända en sak som gör alltihopa negativt igen. I San Pedro så finns det många olika avdelningar. Där Jonas var, det var bland de fattigaste. Sen fanns det ett annat ställe där de rikaste kriminella höll till. Där inne kunde du få en egen cell, egen pool, en stor säng, ja, precis vad du ville. Du kunde bygga dig din egna lägenheter, så att säga. Dock så kostade det väldigt mycket, kan jag säga dig, så det är inte så enkelt att bara köpa en. Anledningen till varför Jonas skulle flytta över dit, det var på grund av en annan fånge som då hette Mekko. Han ville att Jonas skulle flytta över hit, för han var en vit kille och vita män har oftast väldigt mycket pengar. I alla fall de som har varit här förut. Sanningen var ju den att han hade inte speciellt mycket pengar, det var precis så han överlevde. Mekko skickade i alla fall sina soldater till honom och sa att du ska följa med oss över på andra sidan och ska stanna där. Och förklarade om och om igen att jag har inte så mycket pengar, jag kan tyvärr inte följa med. Den kriminella ledaren gillade inte detta överhuvudtaget. Ingen säger nej till mig. För Mekko var en väldigt farlig person, hade smugglat väldigt mycket droger förut och hade till och med arbetat med Pablo Escobar förut. Så hade ju stora kontakter på utsidan. Och väl in i fängelse så var det han som styrde och ställde precis alltihopa. Berättade för vakterna att ta den personen, gör si, gör så här och så vidare. Hade även kontakt med poliserna på utsidan som till och med kom på besök ibland och drack några shottar och snackade. Då den kriminella ledaren hade väldigt mycket pengar betalade han vakterna, sa till honom att ni tar Jonas och sätter honom i isoleringscellen. Inne i denna isoleringscellen finns det 3 andra personer som väntar på honom med tillhygge och ska få honom att, ja, gå över till andra sidan om vi säger så. Vakten tar tag i Jonas, släpar honom dit och försöker förklara om och om igen att men jag har inga pengar, jag kan inte flytta över dit. Och precis innan han kommer till isoleringscellen så kommer Daisy på besök som tur var. Hon blir väldigt arg, skäller ut vakten och säger att om du inte släpper honom nu så går jag till fängelsechefen och du får inte arbeta här mera. Som tur var så avbröt vakten allt ihopa. Man hade tur denna gången, men nästa gång kanske det inte är samma tur. För man visste ju ändå om att Mekko kommer inte ge upp så enkelt. Han kommer tjata och försöka på flera olika vis att få över Jonas dit. Och valde därför att självmant gå över på den sidan. Väl här inne så mötte man i alla fall en person som hette Armero och han var väldigt snäll. De blev väldigt goda vänner där inne. Medans resten av gängen där inne tyckte inte om honom överhuvudtaget i och med han var ju en fattig person. Här inne så besökte flickvännen honom nästan varenda dag. Ibland så kunde hon till och med sova över där i flera veckor i sträck. I och med nu hade ju Jonas sin egna lägenhet så att säga. Så det kändes ju ändå lite som ett ganska vanligt svenssonliv på ett vis. Då man arbetade på dagarna med att städa toaletterna, sen kom man hem, var med sin fru, lagade mat, kollade tv och ja, kopplade av. Alltihopa kändes ju väldigt normalt, förutom att det hände väldigt många sjuka saker här inne. Jag kan tyvärr inte berätta allihopa sakerna, då skulle inte YouTube bli speciellt glada, videon skulle åka bort. Jag ska klämma in en liten sak som hände här inne som är fruktansvärt hemsk. En dag så satt paret i sin cell, mös, kollade tv och bara kopplade av. Rätt som det är så hör man att någon där inne börjar borra. Borrade zzz, sen var det tyst, sen borrar man zzz och höll på så om och om igen. Jonas blev väldigt irriterad och tänker man, vad håller du på med, varför borrar du nu? Och började då gå dit och ser att vakterna och fångarna står där ute, gapar och skriker, vad är det som händer egentligen? Mannen som då hade en borr hade använt den på ett vis som man inte ska använda den på mot sin fru, om vi säger så. Kan tyvärr inte gå in på detaljer,
men du kan ju tänka dig vad han gjorde med denna borren. Och det hände många fler liknande saker som han aldrig någonsin kommer att glömma, kan jag säga dig. Sen är det ju så här att även om det är ett fängelse så kan du ju inte göra precis vad som helst där inne heller. Utan gör du någonting sånt här så blir du också straffad för det. I ett vanligt fängelse så sätts du i en isoleringscell, du får längre straff, ja, det är alltihopa i princip. Här inne så blir du straffad på ett helt annat vis. Om du tänker om Japans eller Kinas värsta fängelse, hur de hanterade fångarna på samma vis kunde andra fångar bli behandlade om du bröt någon regel. Jonas hade väldigt mycket tur med sitt missbruk också, att han slutade innan han kom dit. I och med alla här inne trodde bara att han åkte fast för smuggling, de visste inte om att han hade använt förut. Andra missbrukare som var här inne, de fick aldrig sluta, de fick aldrig bli rena. Om du väl blir ren ifrån ditt missbruk så hotade langarna dig eller tvingade dig att börja igen. Skulle du ändå inte vilja börja igen, ja, då kom du ut i en kista därifrån, helt enkelt. Så det är ju ingen rolig plats att vara på, så att säga. Jag har pratat om många sådana här fängelser förut, att de är fruktansvärt hemska i Mexiko och andra sådana ställen. Problemet med detta är ju att du vet aldrig någonsin när du får din rättegång. Det kan ta många, många år innan du ens får någon rättegång. Och rädslan för honom var ju mestadels att tänk så får jag livstid. Tänk så får jag spendera resten av mitt liv här inne. Så det var ju en väldigt stor klump man hade i magen varenda dag. Enda saken som kunde ta väck denna klumpen, det var en sak som hände i juli 2002 som var väldigt goda nyheter. Daisy hade nu blivit gravid. Men att föda upp ett barn i sånt här fängelse, det är ju inte någonting någon människa vill göra. Plus i Bolivia så är det så att mannen ska fixa ekonomin, frun ska vara hemma, ta hand om barnen och ta hand om hemmet. Jonas hade ju inga pengar överhuvudtaget. Och hon kunde ju inte vara inne i fängelset med barnet utan fick vara i sin lägenhet. Och kände att jag kommer svika min familj. Jag kan inte göra någonting. Daisys föräldrar ville ju att du får göra abort. Du kan inte ha ett barn med någon som sitter i fängelset. Om ni skulle gifta er, då kan du få behålla barnet. Då vet vi att han verkligen vill det här. Och att gifta sig i detta fängelset, det är en speciell händelse, kan man säga. Fångarna som då hade tagit kål på andra människor, det var de som sjöng i kören där inne. Medan alla andra fångar som satt inne för många olika saker, satt på bänkarna, tjoade, skrek för ett himla oväsen. Ja, det var väldigt speciellt, kan jag säga dig. Fastän det var ett fängelse, det var många farliga människor som gick allting bra. Ingen kom till skada. Någon månad efter detta så kom i alla fall rättegången. Jonas hade blivit lovad av en advokat att du kommer få 5 års fängelse. Om du väl sköter dig så får du bara 2,5 års fängelse också. Plus, jobbar du 2 dagar så får du 1 dags mindre straff. Nu var det äntligen hopp. Jag kanske kan komma ut om något år härifrån i alla fall. Istället så blev det 8 års fängelse. Poliserna som hade gripit honom, de hade skrivit att han smugglade 5 kilo istället. Inte 2,8 utan 5 kilo. Därför blir straffet också mycket högre. Hoppet höll nu på att försvinna. Hur ska jag kunna överleva här inne i 8 år? Men tack vare sin fru, sitt barn, kunde man hålla gnistan uppe. Det var bara att fortsätta arbeta, hålla sig i skinnet, inte göra något dumt. Det fanns även många olika kurser du kunde gå på som gjorde att du fick mindre straff också. Det var att du kunde lära dig saker genom en data, bygga lådor och sådana små saker. Även om allting flöt på bra saknade man sin familj väldigt mycket. Man ville bara komma ut. Och att komma ut härifrån tidigare än förväntat och fly till Sverige, det var planen som skulle sättas i rullning. Dock så är det inte så enkelt som du tror. Efter man nu har arbetat mycket, skött sig hela tiden, var det äntligen dags att komma ut härifrån. Vid detta tillfället hade han även fått en son som hette Sebastian. Nu hade man 2 underbara barn och en fin fru. Problemet med villkorlig frigivning var att du måste åka till fängelset varenda dag, skriva på ett papper att du är kvar i landet. Och fick inte resa tillbaka till Sverige på över 5 års tid. Det satte ju krokben för honom, men det var väldigt svårt att kunna få ett jobb här nere också, då han var dömd. Och deras kära dotter hade också fått ett hjärtproblem och behövde opereras. Att betala en operation här nere kunde kosta många, många 100 000. Och har man ingen ekonomi överhuvudtaget, då är det omöjligt, det går inte. Utan paret bestämmer sig för att
Vi måste fly till Sverige. Först och främst fixade man falska stämplar på sitt pass. Så det då skulle se ut som att de får åka hem om de nu vill det. De är godkända från staten att de behöver inte vara kvar här längre. Eller Jonas rättare sagt. Såklart var det ju inte staten som gjorde denna stämpeln. Utan du kan betala en polis att, ja, om vad som helst. Vill du ha droger? Vill du ha en falsk stämpel på ditt pass? Ja, då betalar du en korrupt polis och löser dem den biten. För att minska risken att åka fast? Ja, då åker man ju inte tillbaka till samma flygplats där man väl grep. Utan valde att ta en buss som går hela vägen till Brasilien och sen tar vi flyget därifrån. Själva bussresan, det var en mardröm för honom också. Det var ingen enkel resa. Resan skulle då ta 18 timmar. Efter var tionde mil stoppades bussen. Och det kom in poliser som skulle kolla ditt pass. Och skulle då se ifall är det någon fånge som har rymt ifrån fängelset eller någonting sånt. Och varenda gång bussen stannade så blev man så fruktansvärt rädd att ja, man visste inte var man skulle bli av. Men resan gick bra. Man kunde komma till flygplatsen och resa hem. Det var så fruktansvärt skönt att äntligen vara tillbaka i Sverige igen. Idag så pratar Jonas om sitt missbruk och sin tid i fängelse för många olika skolor och gjort det i över 15 års tid. Och har även gästat många olika podcast och pratat om just detta ämnet som du kan lyssna på. Tack så mycket för att du tittade hela vägen hit, jag uppskattade. Ge gärna en tumme upp för det hjälper min kanal. Och ja, det betyder väldigt mycket för mig. För mina videoklipp sprider sig och ja. Tack så hemskt mycket i alla fall. Och att arbeta med detta, det är ju någonting jag tycker är jätteroligt. Men det är inte det som är det roligaste. Det roligaste är att se era kommentarer. När ni skriver positiva saker om att ni gillar det jag gör, det betyder väldigt mycket. Och att läsa de kommentarerna, det är mer roligt än att göra dessa videos som jag ska vara ärlig. Och jag ber som sagt om ursäkt om jag skulle missa din kommentar, för ibland så missar jag någons kommentar och det är inte meningen. Jag försöker svara alla så gott det går. Och glöm inte bort att du är värdefull. För varje sandkorn här i världen så finns det en sak att berätta för dig hur underbar person du är. Att du är bäst i världen, du är grym, du har talang och det som är jobbigt det kommer att bli bra, jag lovar dig. Du får ha det så gött, sköt om dig, tja!